Peter, du ska jobba med projektet Funkis till jobb. Hur kommer du sprida informationen kring projektet och arbetet? I det här första steget så träffar jag basketens alla sponsorföretag som är intresserade av frågan och vill bjuda in mig. Då är det ett sätt. Hemsidan, Borås Baskets hemsida, finns en egen fil, Funkis till jobb, och sociala medier överhuvudtaget är tanken. Vilka är viktigast just nu i Funkis till jobb? Initialt så är det ju kandidater, men självklart arbetsgivare i Borås som är sugna på att få en breddad rekrytering. Hur har det känts när du har varit ute och presenterat projektet för företagarna? Det har känts jättebra hos de företagen jag har varit. Ett fantastiskt trevligt bemötande, bra samtal, och det verkar som att alla är intresserade av att få möjlighet att träffa målgruppen och prova kandidater. Underbart.